Här visar vi hur ett runt bord av trä återvinns. Vid återvinningscentrumet Umeva hämtas avfallsmaterial. Det material som bedöms kunna återvinnas går till respektive avdelning, till exempel snickeri och måleri. Först hämtas bordet till Viva Resurs där det förs in till lagret. Snickeriet tar sedan hand om bordet och tar isär det i delar. Bordsdelarna putsas och slipas och vid behov finhyvlas bordsskivan maskinellt. Därefter tas bordsdelarna in till måleriet där delarna målas och lackas. Sedan delarna torkat tas det till snickeriet där bordet monteras ihop igen. Bordet går sedan in till butiken för försäljning. Teoretiska inslag i snickeriet och måleriet är maskinkunskap, materiallära, ytbehandling, farligt avfall och hälsorisker. Jag heter Birgitta Bäckström och är arbetsledare i butiken. Hos mig så arbetar det en massa människor. Vi brukar vara från 10 till 20 personer. Och nu så vill jag presentera och visa upp lite grann utav våran butik. Det här är ju en underbar butik. Det är för att här kan man ju hitta så väldigt många olika typer av produkter, för att allt ifrån en sån här gammal början på 1900-tals bäddsoffa som har en utmärkt kvalitet och har blivit omklädd. Vi har ju också allt ifrån porslin som är, det här är en gammal tillbringare ifrån Gäffle som vi har blivit tillskänkta, som är en ren antikvitet, till den här vackra skålen ifrån Orrefors. Här framför oss då så ser vi ju en massa olika typer av bord. Här, de här två första borden som vi ser här, de är ju omgjorda och behandlade i snickeriet. Alla bord som vi ser här framför oss, de är då utmärkta och kan användas i sommarstugor. I hemmiljö.
och är ju genomgångna, så att de har ju en stabil och bra kvalitet. Här har vi då en fåtölj. Om man tittar på den här byrån som vi såg på tidigare, så är det ju en stil som hör ihop. För att den här fåtöljen, den är kanske då ifrån 40-50-tal, och det är ju också en teakstol. Här ser vi då en annan typ av möbel. Den är ju en lite modernare fåtölj. Och i den här butiken så finns det ju egentligen produkter för alla önskemål som folk och människor kan ha. Därför att man kan ju välja dels lite nyare produkter till de här äldre, som den här gamla bäddsoffan. Man kan hitta antikviteter, man kan hitta begagnade cyklar till billiga priser. Nu är vi då inne på kontorsavdelningen, och våra kontorsmöbler som vi får in här, vi får in ganska mycket, de kommer ju ifrån kommunens förvaltningar. Det är ju en del utav kommunens återvinningssystem som man har. Att alla möbler eller alla varor som man avhändigar sig, de ska komma hit in i butiken och säljas här. Miljöpolicy för Viva Resurs. Viva Resurs är Umeå kommuns miljösatsning för återbruk och återvinning av främst kommunens överskottsmaterial och tillika det största arbetsmarknadsprogrammet i kommunen. Vi hämtar, reparerar samt säljer och levererar från egen butik. Vår största direkta miljöbelastning är våra transporter. Indirekt har vi en mycket positiv miljöpåverkan genom att vi med återbruk och återvinning ökar miljömedvetenheten och kretsloppstänkandet såväl hos vår personal som hos övriga kommuninvånare. Vi ska i alla delar av vår verksamhet, där så är tekniskt möjligt och ekonomiskt rimligt, ta hänsyn till miljön och på så sätt skapa en grund för ett förebyggande miljöarbete. Vi ska använda våra naturresurser med omsorg samt sträva efter att följa kretsloppsprincipens fyra systemvillkor. Vi ska genom en ständig dialog ställa miljökrav på våra affärspartners och på oss själva. Vi ska hela tiden öka miljökompetensen och engagemanget hos våra anställda och övrig personal. Vi ska fortlöpande förbättra oss och se myndigheternas lagar och förordningar som minimikrav.